Vi sitter her i venten, spiller lite Dota. I hear you, man. Vi sitter her i venten, spiller lite Dota. I feel you, man. Vi sitter her i venten, spiller lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter her i venten och spiller lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Let's get it on. Vi sitter her i venten och spiller lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter her i venten och spiller lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Vi sitter här i venten och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i venten och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Spela lite Dota. I hear you, man. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota. I feel you, man. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Let's get it on. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och pushar på och smeker med motståndet vi leker. Vi sitter här i väntan och spelar lite Dota och springer runt och creepar och motståndet vi slipar. Thank you.